the move. He's taking the exact route we predicted. Oh, Godzilla, Gojira. Sitter och spelar det här på PlayStation 4. Jag tänkte jag skulle visa upp det här för er. Det är det är ett spel. Typ. Här är Godzilla som jag kontrollerar. Jag kan gå framåt, jag kan gå bakåt och så tänker man att, och så kan jag så här, sidsteppa. För ska jag gå runt då måste jag hålla in L1 för vänster och R1 för att svänga höger. Ja, men nu kör vi lite destruction här då. Jag har en light attack, så står jag och slår. Kan jag slå? Jag har en attack som gör att jag kan rusa lite. Oj, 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 oj. Oj, då springer jag. Och sen har jag starka attacken där. Smäller till den där en gång till. Och sen har jag den här... kan jag göra så här? Jättearg. Och jag kan... Nu mäter den där. Nu står det empty. Nu kan jag inte... Liksom skjuter. Det är där, kolla. Det är ju pansarvagnar. Den måste vi ju... Då kan vi göra så här. Då gör vi så här. Och så gör jag så här. Så bara... Så, där fick den så den teg. Precis. Har jag någon mer attack? Jag ska rusa sönder där. Nu så, nästan va? Eller? Sådär ja. Nu, var det den som sköt mig? Jag ska försöka förstöra så mycket som möjligt nu. När jag har kört tidigare här så har jag liksom märkt att jag har inte förstört så mycket. Så jag tänkte att jag ska... Oj. Ja, det var pansarvagnar, det var bra. Jag ska försöka förstöra så mycket som möjligt här nu, tänker jag. Jag står in i tanken, det är ju... som sagt, jag har ingen riktig... Just det, jag kan ryta här också. Det är bra. Bra. Varför... Den var faktiskt effektiv här. Sen har vi de här... flygplanen här. De som flyger, jag kan liksom inte stråla uppåt utan man får... Ja, nu är det ju... Vem är det som skjuter på mig? Det är båten! Det kan jag glömma att han kommer undan med. Den ska vi ta. Vi Nej. Så, tycker jag. Jag fick inte rusa ut i vattnet där. Då tar vi den här av. Jag ska förstöra precis allt nu, känner jag. För jag är ju liksom Godzilla och kliver in i... Där kommer den där båten... Ja, kolla här då. De där ska vi rada upp här så gör vi lite snyggt. Och så bara... Springer vi på dem och så... Okej, den missar jag. Den kliver vi bara på. Ja, det är lite det här vad spelet går ut på. Nej, jag håller på med. Det finns andra spellägen också. Kan man vara duktig. Och den här helikoptern, då får man göra så här. Då, ja, nu hade de flygit iväg. Man kan slåss mot online, mot varandra. Jag har inte gjort det med Peter än, för han sitter ju också och spelar här. Det kommer upp någon... Ja, det har kommit upp ett intryck idag, fredag, men det ska väl upp någon... Jag vet inte om det blir någon recension på det här. Nu har jag... Oj, oj, oj! Nu händer det grejer. Här händer ju titt som tätt då, va? Det kommer ju andra så här monster. Det är så intensivt nu så att jag måste ta en snusprilla. Så! Och ska vi ta oss an den där jäkeln? Aha, den gömmer sig bakom någonstans. Men jag vill ju... De här ska... Det här är ju målet. Så får man backa lite för det kommer upp någon... Om jag håller koll på vad den andra... Den står och gömmer sig någonstans. Den kommer där! Kolla! Nu! Nu är det fight! Kommando, din fuling. Ska vi bara linea upp här och så... ta... Jag har liksom inte riktigt såhär... Om du... Nej, okej, vänta.
Så. Där har du, och där har du, och där har du. Jag liksom ingen riktigt så här. Hallå, kameran. Tack. Nu backar vi lite. Aj, attans. Där trillar jag omkull. Upp igen bara. Det är bara en skråma. Nej, nu har jag slut på. Där då. Just det, så greppa. Hur var det? Jag har glömt bort det här. Jag kunde greppa. Oj, oj, oj. Där. Den där liksom. Jag vet. Och så tar vi en. Nej, jag missade. Attans. Det är intensivt det här. Men nu är det nästan klart. Jag vet inte om någon av er. Jag hade inte sett vad. Jo, just det. Nu ser man ju här, ja. Nu. Oj, oj. Dog jag nu? Game over. Nej, jag kan inte ge upp än. Kör en continue på den här. Okej. Okej, om vi får börja om. Vad bra. Det känns bra att man kan få göra om det alltihopa som jag har gjort. Jag fokuserar på generatorn nu. Ja, ja. Jag tar den där också. På en gång. Och så ska vi se om jag lyckas. Jag vet liksom inte riktigt hur man ska. Men om ja, just det, man kan inte pausa här på något sätt heller. Nej, jag hade tänkt om jag skulle kunna tagit reda på hur jag gör för att greppa. Det har jag glömt bort. Men vi tar väl ner den här först då. Hej! Igen! Så. Om jag bara kollar lite här nu. Den gör jag så med, ja. Det var den där. Den slår jag med. Rusar jag. Rusar jag med. Och sen har jag ju. Kan jag rusa in här? Vad är den här helikoptern? Kolla helikoptern nu bara. Oj, oj, oj! Vilken förödelse. Den rusar. Där har vi en generator, den ska jag. Åh, Fury 10! Tjena, trofin. Jäkla powerplay alltså. Nej, inte riktigt. Nu ser jag inte riktigt vad som händer. Vi rusar här. Och kanontornet tror jag att han har någonting att säga till om. Då kommer jag helt vansinne och bara. Och sen bara. Och så där och så. Åh, så där. Så otroligt befriande och så. Springer vi in här. Bara rusar in och så. Lite segervrål där. Och sen så fokus på den här då. Ska vi se om den här. Ja, ah, okej, okay. Jag missade. Ja, det är klart. Men nu måste jag backa här innan. Annars åker jag på en snygg. Assa, det är klurigt det där. Nu ska vi se. Och så. Så. Ja, jag vet inte. Alltså, är det här en slags monstersimulator? I don't know. Ja, men. Så orutinerat. Fast det är snyggt. Jag tog den där. Så är det backflippen jag. Gjorde det där med. Och så en till då. Det spelar liksom ingen roll hur mycket jag slår. Man måste liksom. Det är onödigt. Det är bara. Istället för att hamra på den så. Och sen så kan jag vänta. Och nu har dosan slutat.
Och så då, det blir mer effektivt istället för att hamna. Då ska vi se om den andra dyker upp nu då. Så drar vi en sån här. Så, händer det. Det blir jättebra. Och sen tar vi en tjurrusning här, bara för att riva lite. Det blir jätte... Så. Det är så rökigt. Det är alldeles hostigt här. Nu. Så, oj. Men, som sagt, jag skulle ju... Nu. Okej, den här gången. Nu. Nu ska den få. Med en ny lumpa. Nu plockar vi den där som Godzilla-fans säkert vet vem det är. It's Batra. Där är den. Batra. Gojira versus Batra. Vad är Batra? Där är Batra. Kom då. Nej. Och så. Men. Nu försvann den. Den flög bort dit. Den rusade lite. Ja, men det var ju dumt. Och så combo här nu då. Combo breaker eller något. Nej, attans. Nej men. Attans. Nej. Nej men. Yes. Batra has gone down. He's sure to turn his attention to the generators. Ja, det kan du ge det på. Men jag ska ta det där Gun Towers. För herre Gud vad jag ska ha hög disaster level. Okej, nu ska vi se. Nu står jag i linje och så bara. Och sen drar vi en sån där. Och vi tar en till sån. Sådär, perfekt. No match. Det är utan, det är liksom det här. Nu ska vi se vad jag där, dit ska jag. Jag skulle vilja, det här. Ta den här först. Lite mera. Så. Har jag något mer som jag inte har? Där har jag massor. Vad är det här? Är det någonting som... Ja då. Jag vill ha jättehög disaster level innan jag ska gå vidare. Med de där. Det är flera stycken som... Okej, är ni med? Nu bara. I'm Gojira! Märker att jag försöker göra det. Tar vi den här också? Kolla, ser ni disaster level där inne, va? Den är på topp. Nu drar vi en sån här. Oj. Så, linje och så. Ja, det räcker med en kraftig sån där på den här. Alltså, och så tar vi. Ja, den där båten. Nu kan jag hälsa hem. Kolla nu, är ni med? Hallå, båten! Ja. Det är väl... Det
ser liksom ingenting längre. Vad är det här? Om det där är ett hus för ett vanligt tråkigt hus. Då går vi dit. Nu ska vi svänga här då. Så ja. Godzilla has reached the data collection point. Men titta då, lilla, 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 Bonsavagn. Här ska vi rusa vi in där då. Så, alltså, de där containerna, är det någonting alltså? Eller? Ja, då bara går jag då. Det är så rökigt nu, man ser inte vad som hänt. Vi går och tar en generator. Det är ett spel som går fort. Det är ju... Godzilla has entered the data collection squad's area. The data collection. Ja. Säg inte att... Jo, kolla. Nej. Där har vi en. De skjuter på mig. Ja. Vi går väl hit då. Godzilla is approaching the generator. The generator is losing. Oj, jag måste backa, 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 backa. Nej. Han är inte riktigt backa där. Är vi blotta? Hinner vi en till? Nu backar vi. Och sen kör vi en sån här. Bara för att. Och sen kör vi en sån här. Jag behöver inte ens gå fram. Och så tar vi en till ungefär till då. Kan jag? Ska vi testa? Ska vi testa? Okej, jag kokade vatten. Jag kan inte gå ner i vattnet där, eller? Nu då? Om vi står och väntar på att det ska laddas upp där. Och... Där! Och så... Här har vi lite också. Vi tar den där innan vi tar sista generatorn. Oj! 100% destruction. Yes! Fick jag en trofé för. Snacka om hardcore gamer. Ah, ja, men du där, han ska ju... Okej, men 100%, då har jag liksom, då är det allt på land alltså. Men alltså, vem tror att han tjafsar med? Jaha. Hallå! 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 Nu då. Så. Då ställer man så gör man det så här. Segerbrål så där. Ska vi svänga det här skeppet och så drar vi en rusning. Sen backar vi ut. Den fan. Åka på kist. Nej, det. Jo. Sist alltså när han ramlar. Eller hon, det är en hon. Det är där egentligen någon som vet. För mig nu att Kojira är en hona. Och så tar vi till. Och så tar vi till där, ja. Och så backar vi. Och. Nu är det väl bara en kyss till då. Ja.
Godzilla survived. Oh. I'm bitterly disappointed we couldn't get through to him. Där, ja. Ja. Där, det var tv-spelet Godzilla. Mm. Det är 100%.